lämnat Vimek från Vindeln och är på väg till Norsjö. Just passerat Åmsele, svängt av här mot... Ska köra upp här mot Norsjö. Ska fara till kunden och leverera hans nya Vimek 470. Och han har ju haft en 404 SE innan dess. Så att det blir ju roligt att se vad han tycker om sin 470 som han ska få levererat idag. Och maskinen den är lastad på... Maskinen är lastad på en lastväxlarflak och vi har lastbilen där en bit bakom oss. Och då har vi gjort så, då har vi så tur att kunden han har ju en Vimek 870 skotare. Så då har vi bara gått in på Vimek-appen och kollat position på den. Så att nu kör vi då på navigation på position på skotaren. Och samma punkt har vi då skickat till lastbilschauffören. Så vi kommer att landa en liten stund före hans vid sondera terrängen. Och sen så får vi börja lasta av och göra leverans av maskinen. Nu börjar vi närma oss. Vi är i Norsjö. Ja, en bit utanför Norsjö här i skogarna. Så ska vi se om vi hittar någon maskin här också. Ja, hej, jag heter Mikael Lundholm, jag bor i Norsjö kommun, Västerbotten. Nyss fyllda 65 år och har tänkt fortsätta hålla på med skogsbruket. Jag har nu köpt en ny skördare som kom idag och bytt bort den gamla som jag haft i 5-6 år. Så det här blir den tredje skördaren från Vimek som jag har. Och den här är väl tänkt använda så länge jag nu vill hålla på så ska jag ha den här. Och jag har i huvudsak egen skogar, nu har jag mindre skog, jag har sålt bort lite grann. Men jag håller på mest på min egen skog, så tar jag på mig några små uppdrag till kompisar och andra markägare som jag har i närområdet. Och det här är ett skifte som jag nu är på, är 220 hektar som jag gallrar. Det är väl i huvudsak första gallring och lite andra gallring som ska göras. Så jag ska väl vara här nu ett tag till. Och så sen då till hösten då börjar jag på ett annat ställe. Ett skifte som min son har fått av mig som vi ska sluta verka lite 85 år i tallskog, granskog i. Så att det är väl planen som ser ut nu i alla fall. Hur ser du på en sån här typ av maskin jämfört med de större maskinerna? Ja, jag tycker man gör mycket bättre jobb med de här små maskinerna. Det blir mindre åverkan i skogen, det blir mindre körskador och man behöver ta ett mindre uttag ur växande skog så att det står kvar mer stamtätt kan man säga. Och det blir mindre vägar, du kanske har en meters mindre vägar i snitt i bredd alltså. Så att beståndet blir mer sammanväxt. Och jag sålde bort några 100 hektar till ett stort skogsägarföretag. Och de tyckte jag hade ju bara kört med Vimek-maskiner i stort sett där. Det var någon större maskin som hade varit inne och tagit någon större bestånd. Men de sa att det var jättefint gallrat och här stod kvar stora och fina grundytor och det var ett bra resultat för mig i slutändan. Jag kanske inte hade bästa nettot just när jag högg. Men efter 15 års arbete så fick jag betalt för det. Så att man får ett lite mindre uttag ur skogen i den här första gallringarna. Men efter 15-20 år då har man igen det där för då har jag vuxit på sig så mycket mer. Det står mer växande träd i skogen så att säga. Så att det är det som är fördelen.
Jag ska använda mycket mer än vad borde du. Tanken är framme. Ja, att ha tanken är framme. Ja. Och sen har du någon transferpunkt som kan föra från den här tanken till den andra. Så här har vi ju då. Här är bara handtankar. Ja. Alltså hällbulledunken. Så då har du ju 120 liter, det är 60 liter. Få över dit då. Det är in i datorn. Ja. Man trycker där. I datorn. Ja. Men man kan ställa in det på automatik så att den blir under 20%. Då tankar han för sig själv. Det blir jättebra. Ja. Så inte vara i datorn så det så mycket. Nej, så det är ju så det funkar. Och så har du då vattenavskiljaren sitter ju även här då. Det är likadant. Vad är det för längd på flaket där? Vad är det för längd på flaket? Jag tror det här är 7. Ja. Nu kan du prata. Ja, det här är den nya skördaren som har kommit nu som jag har beställt från Vimek. Han kallas väl 470 med större hytt då, än den jag hade tidigare. Jag har en 404 hette väl den. Och den här har ju betydligt bättre hytt. Den har samma som på skotaren och så är det ju ett betydligt längre kran. Det jag hade på den förra skörden var 5,20 och det här är 7,50 ska det här vara. Så det blir ju en stor skillnad. Och så är det större däck också som känns behagligare att köra i. Om det är halvdålig terräng så går den ju stabilare att köra med. Så att det är väl egentligen det är större hytt, större aggregat. Det här är ett Keto-aggregat på den här också. Och det hade jag på förra maskinen. Jag var mycket nöjd med Keto-aggregat. Det har varit jättelite problem med det här. Bara skruva igen någon slang som har rallat upp eller något sånt där. Så det har inte varit något större. Så därför vill jag ha ett Keto-aggregat nu också. Och så väger lite mindre än Logmax. Så att då kan man ha ett 7,5 meters kran och vika ut i sidled utan att han känns vilja tippa. Så att det var väl det som fällde avgörande på just det aggregatet och den kranen. Så det är väl det som är skillnaden. Om man jämför med sitta och köra din gamla maskin med den här då? Ja, det är med storn. Den här har ju sån, du kan ställa in automatik på storn så att han ställer sig in i nivå med luta marken. Och här var det inte på förra så att han känns ju redan bara det lilla jag kört nu att det är mycket behagligare att sitta i storn där han ställer upp sig så att man inte behöver luta så här. Och så hugger jag ju faktiskt, har ju sett nu, vi har testat lite grann, jag hugger betydligt större träd. Det går ju som inte jämföra en helt annan kapacitet på den här maskinen. Den här kan du ju sluta verka lite, om inte är enorma träd så kan du ju göra en liten slutavverkning också. Nu är den inte gjord för slutavverkning men du kan, om du gallrar ett bestånd och så har du en liten slutavverkning så kan du köra igenom den också. Så att